Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Det är nummer 5 Francois SO och invändigt 1 Lamiral SIS som öppnar bäst. Nummer 5 Francois SO till ledningen, före nummer 1 Lamiral SIS och 10 Önas Regina. Sedan som fjärde nummer 7 Screwdriver, därefter 3 Man of the Midnight. Sedan är det 6 Daytona Lama och nummer 8 Jasp. Sedan har vi nummer 9 Killer Choice och nummer 4 Sio Lucky Luke. 500 meter, en 13,1. Det är 2 varv till mål med 5 Francois SO, före nummer 1 Lamiral SIS och 10 Örnas Regina. Sedan som fjärde 7 Screwdriver. Fram i andra spår 9 Killer Choice som följs utav nummer 8 Jasp. Invändigt finns 3 Men of the Midnight och 6 Daytona Lama och så avslutar nummer 4 Sio Lucky Luke. 5 Francois SO leder med 9 Killer Choice snett på utsidan upp till passering 1000 meter efter en 16,7. Galopp för 1 Lamiral SIS. 1500 meter till mål. Leder gör nummer 5, Francois S. Diskvalificerad häst nummer 1, Lamiral SIS, Joakim Lövgren. Första häst i andra spår nummer 9, Killer Choice. I rygg på ledan 7, Screwdriver med 10, Önas Regina på utsidan där bakom nummer 8, Jasp. Sedan är det nummer 3, Men After Midnight, 6, Daytona Lama och nummer 4, Sio Lucky Luke. Då börjar vi strax sista varvet. 5 Francois SO leder, 9 Killer Choice net på utsidan. Där bakom nummer 7, Screwdriver, 10 Örnas Regina. Sedan är det nummer 8, Jasp, 3 Men of the Midnight och 6 Daytona Lama. Liten lucka till 4, Sio Lucky Luke. Hästarna ska strax ut på sista bortre långsidan. Leder gör nummer 5, Francois SO. Snett utvändigt nummer 9, Killer Choice. Där bakom 7 Screwdriver, 10 Örnas Regina. Sedan nummer 8, Jasp, 3 Men of the Midnight, 6 Daytona Lama. Galopp för 6 Daytona Lama. 2000 meter efter en 15,8. Nu ska hästarna strax in i sista kurvan. Leder gör 5 Francois SO, före 9 Killer Choice. Tredje häst nummer 10, Örnas Regina, som har nummer 8, Jasp i rygg. Invändigt nummer 7, Screwdriver. 5 Francois SO drar rundande framme. Fram som andra häst nummer 10, Örnas Regina, som i rygg har nummer 8, Jasp. Men det är 5 Francois SO som kommer först in på upploppet i några längders ledning. 5 Francois SO i en säker ledning här mitt på upploppet. Och på väg mot segern. Nummer 5 Francois SO.